Mm. Och det är också en dröm som jag har haft hela mitt liv att få möta de här pälsbollarna i verkligheten. Och det är ju ganska så tuffa miljöer som de lever i. Dels hur de är utsatta såklart, men själva skogsmiljön uppe på de här vulkanerna, det är inte en dagspromenad som en sån där fin promenad som man gör, utan det är ganska tufft. Vi träffade den första gruppen, Susa hette den, på 3700 meters höjd. Mm. Och jag tror jag gick 72 000 steg eller 75 000 steg den dagen bara. Det var Oj. ja, det var väldigt mycket. Man var helt trött. Men när man får se de här för första gången och man har ju också lite liksom inte fördomar, men man tror att saker ska vara annorlunda än vad de är. Och så blir liksom verkligheten bättre än sagan på något sätt. Mm. Mm. Och att få se dem leva där uppe på det sättet som de gjorde med den sociala strukturen och den kommunikationen som de hade. Och vi fick lära oss att prata gorillaspråk och sådär för att kunna liksom bara fråga ifall det var okej att få komma in i deras vardagsrum. Men det var helt otroligt. Och de tar hand om varandra och de är... Jag skulle kunna tänka mig att bli gorilla i nästa liv. Ja. Liksom, det är chill uppe på kullen där och bara äta och Äta och kramas. fixa. Men Ja. prata gorillaspråk, vad sa ni till dem? Alltså för att känna av stämningen. För det är som du säger, ni går in i deras vardagsrum Mm. till en annan familj som lever ett vardagsliv. Vad är gorillaspråk? Nej, men man får lära, de har ju olika läten alltså de har ett socialt språk. Mm. Och då får man lära sig att fråga om lov. Mm. Och så får man vänta tills silverhannen svarar. Mm. Innan man kan gå, annars kan han bli förbannad liksom och se dig som ett hot eller till familjen sådär. Och fick man lära sig, så då fick man säga liksom Mm. och så väntar man på att han skulle svara, då svarar han och då var det okej. Svarar han inte så fick man vänta tills han svarade eller så fick man börja backa igen då. Då kanske inte de var på humör eller sådär. Mm. Så att, ja men det var häftigt.